God morgon. God morgon. God morgon! Bara om ni ville följa med på en promenad. Bara en liten söndagspromenad i friska luften. Ja! Vänta! En vagn! Klätthästar! Jo, jag tänkte bara säga att det kanske är lite ovant för er där ute. Vi kanske borde gå tillsammans så jag kan lära hur man gör. Det här är trottoaren och där går man bara. Okej? Okay. Och här är gatan. Och där åker cyklar och bilar. Ja, alltså skeletthästar och eldvagnar. Okej, när man ska gå över gatan... Uppfattat? Är det oss som pratar med, eller? Men gör bara som gör. Okej. Först tittar ni till vänster. Greta! Akta! Men kom så går vi över gatan. Då går vi. Vad stora fina nya hus ni har i framtiden. De här är jättegamla och trånga och fula. Du pappa. Hur gick det till när du och mamma träffades? Jag stal henne från grannbyn såklart. Sen gällde det att få henne att gilla mig också. Man kan ju inte bli ihop med någon som inte vill. Men hur får man en tjej att gilla en? Vadå då? Är det någon som du gillar? Ah. Nej. Är det Stella? Nej. Jo, det är det. Mm-hmm. Men du, det gäller att imponera på tjejerna. Men hur gör man då när man imponerar? Jag ska visa dig. Så här. Först gäller det att vara helt avslappnad, så här. Bra. Sen bröstar du upp det lite fint och försiktigt så här. Så vrålar du. Hej tjejen! Hej tjejen! Vad gör du ikväll? Vad gör du ikväll? Sen så kan du byta så här. Ska du med och äta middag? Ska du med och äta middag? Det är bra. Och om hon ändå skulle vara lite svår imponerad och vända sig om, då vänder du dem också. Sådär. Så låter du rumpan jobba. Sådär. Så. Eller
Kanske du kan följa med hem och titta på mina grottmålningar. Eller så kanske du kan följa med hem och titta på mina grottmålningar. Precis! Så! Bra! Men gillade mamma dig då? Mamma älskade det där. För säkerhets skull så lyfte jag upp ett jättetungt stenblock också så här. Ja, då var det klart. Hej det, Bella. Hej. Knota. Men hej, är det du? Ja, det är det. Men var är du nu då? Här ser du väl. Ja, okej, men då kommer jag dit. Här, här är jag. Här. Vad gör du? Jag bara tänkte, vad gör du ikväll? Jag tänkte göra läxorna. Så du vill inte hitta på något kul då? Alltså nej, jag har ju skola imorgon. Så... Vad synd. Jag ska bara ta den här stenen. Kan vara bra att ha. Stella! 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 Jag tror att det är viktigare nu i framtiden att man är smart än stark. Är det en orm? Nej, det är en gris. Vadå, knorren? Men äpple! Du kanske kan prata med henne om någonting hon är intresserad av. Historia och godis och sånt. Historia. Titta! Ser ni de tre kronorna på toppen? Ja, som på vårt hus där hemma! Titta! Det ser ut som en stor raket. Där jobbar min pappa! Vad kul! Honom vill vi träffa. Kan vi sömnadsprotestera dit? Nej. Han har inte tid med mig. Men nu går vi hem. Ja, det gör vi. Eller vill ni åka eldvagn? Vilken himla fort! Hej! Hej! Titta här vad jag har ordnat åt er. Vad är det för något? Sängar. Sängar? Ah. Vad är det för något? Så. Mjukt och skönt. Så slipper ni sova som grottmänniskor. Ja. Jo, jag tänkte på det här med historia. Att det är så intressant. Ja. Jo, men till exempel det här med sängar. På vår tid så fanns det inga sängar. Men nu finns det sängar. Det fanns inte godis heller. Det är intressant det här med godisets historia och toaletten. Det fanns ju inga toaletter. Jag menar toalettens historia. Vi fick ju gå runt och bara kissa runt hur som helst. Kissa. Här måste man kissa hel... Kiss. Kissa. Kissa. Kiss. Jag har läxa.
sängen är för mjuk, ja. Jag har redan ont i ryggen. Man sjunker ner i pitten så man inte kan andas. Jag orkar inget mer. Hörrni, var inte otacksamma nu när farmor har ordnat så här sköna sängar åt oss. Nej. Men... Du fuskar! Flisa, du kan få några stenar om du inte säger något till farmor. Okej? Okay. Mm. Bra, så. Godnatt! Mamma, varför blev du kär i pappa? Ja, han tror nog att det var för att han lyfte stenar och spände musklerna. Men det var inte alls därför. Jag blir kär i Ben för att han är alltid bara sig själv. Och så visar han att han verkligen bryr sig om oss. Det tycker jag om.